Hej och välkommen till Inte Perfekt Men Duger Ändå! Idag poddar jag från soffan. Loke ligger i bakgrunden och snarkar och putsar sig emellanåt så att det ber jag om ursäkt för i förväg om det stör. Men idag kände jag verkligen för att bara sitta i soffan och prata med er om mina tankar. Titeln på det som jag tänkte ta upp idag är Följer du strömmen eller drömmen? Har du funderat på vem du är, vad du brinner för, vad som gör dig glad, vad som är extra viktigt för dig? Det är frågor som jag har ställt mig själv i så många år. Att följa strömmen är väldigt lätt. Då behövs det inte speciellt mycket eftertanke, om man bara följer det alla andra gör. Redan när vi är små barn så präglas vi ju av våra föräldrar och med åren så blir det ju naturligt att man vill efterlikna sina kompisar när man umgås med dem. och Det är ju faktiskt så att man påverkas väldigt mycket av just de personerna som man umgås med. Och Ibland är det bra, ibland är det dåligt. Och därför är det ju viktigt att man väljer sitt sällskap, att man väljer sin partner, att man väljer viktiga egenskaper hos sin partner eller sina vänner. Därför tänkte jag nu dela med mig av typ mina tankar och ställa massa frågor till er så att ni får en tankeställare på vilka ni är. Jag vill liksom hjälpa er att gräva lite djupare, att verkligen se kärnan i ditt hjärta och vem du verkligen är. Jag har svårt för att förstå mig själv. Så ni kan ju tänka er att min man har ännu svårare att förstå sig på mig. Så det är verkligen ingenting man kommer fram till bara för att man svarar på några frågor utan det handlar ju om att man, man måste leva mot den kärnan eller den, det målet eller de drömmarna som finns på insidan av oss. Så bara för att jag har kommit fram till vissa saker om mig själv och mina drömmar som var nedlagda i mig långt innan jag ens fattade att jag faktiskt går på den vägen. Det tar tid. Så. Jag har bland annat i mina anteckningar här, jag sitter i soffan med mina anteckningar och jag har läst igenom gamla dagböcker och där hittade jag en text där jag har analyserat mig själv. och Det är alltså 2001 jag gjorde detta. Så jag ska om en stund så kommer jag att läsa men först så vill jag ändå liksom bara säga det att det tar tid. Så man ska inte bli frustrerad och lägga av att lära känna sig själv för att det inte går tillräckligt fort. Ibland kan jag ju känna, jag har känt så att jag lägger ner mitt liv, jag lägger ner mina drömmar och mål. Jag bara kör, jag kör på monotont arbete. Jag, alltså jag gör vad som helst bara jag slipper tänka på vem jag är. Så det har varit så himla lätt för mig att bara, bara köra på utan att liksom känna in något. Har du aldrig någonsin vågat titta inåt så är det, då är det verkligen dags. Spelar ingen roll hur gammal eller ung du är. utan Jag tycker att det är så viktigt att man blickar inåt ändå och ställer sig frågan Vem är jag? Sen finns det människor såklart som redan har hittat sig själva, som verkligen har jobbat med sig själva under flera års tid. Det finns människor som föds med en viss passion som de liksom bara vet att det är det här de ska hålla på med och de liksom jobbar konstant mot det målet för att det drivet finns inom dem. Men alla är inte så lyckligt lottade så ibland måste man bara stanna upp faktiskt och umgås med sig själv. Jo, vad är min passion? Jag har funderat jättemycket på det. Och och det är ju väldigt många människor som har tyckt och tänkt saker om mig och mitt liv. Om vad jag ska göra eller vad jag borde göra för att jag är duktig på det och det och det. Vissa saker stämmer väldigt bra in på mig men andra saker stämmer inte alls. Och Jag har ju verkligen fått gå en lång väg många gånger. Till exempel när jag sjöng på ett bröllop och det bara gick åt pipsvängen. Det var verkligen inte min grej. Men en person hon tyckte verkligen liksom att jag, jag vill att du sjunger på mitt bröllop, du sjunger så bra. Alltså jag gör inte det. Jag kan inte sjunga på det sättet. Särskilt inte på ett bröllop. Och ändå så gav jag mitt hjärta hela mig själv och jag övade, övade, övade. Öva. Men ändå gick det inte bra. För att det var inte vad jag skulle göra. Jag älskar att sjunga, det är verkligen min passion. Men det var verkligen inte på den nivån om ni förstår. Jag ska nog hålla det i mitt eget hem eller i en kör. Så det här med solosång det är verkligen ingenting för mig. Kanske är det därför jag har valt att podda istället. Det inkluderar ju en mikrofon. <laughs> Så vad vet jag. Men man blir ju lätt eh distraherad av andra människors önskemål och andra människors krav. Och jag har verkligen fått uppleva det. Man har liksom följt strömmen mycket mer än sin egen dröm. Och det är inte lätt. Jag har skrivit i min dagbok den 7 oktober 2003 så här. Vad är min passion? Sjunga. Ja. Absolut, ja, min passion är att sjunga. Kanske skulle jag ta lite sånglektioner och sånt och det skulle kanske funka ändå. Men det får jag nog fundera lite grann på i så fall. Sen har jag mycket det här med att trösta och uppmuntra och undervisa. Alltså rusta upp människor, berätta om mitt liv och så vidare och så vidare. Och min passion är att skickliggöra kvinnor. och Även män, de som vill lyssna och ta, ta del av det. Men särskilt kvinnor, liksom uppmuntrar dem att leva fullt ut med den potential de har fått. Ett sant liv helt enkelt. Den 9 oktober 2003, bara tre dagar efter, har jag fyllt på listan och Där står det att berätta om mitt liv, min barndom, äktenskap, barn, ekonomi, hälsa och allt det där. Att det har liksom funnits en längtan i mig att få berätta om mitt liv. Och Jag tycker det är så fantastiskt att jag har idag sett det här. Att jag har skrivit det här 2003. Så många år tidigare har jag skrivit det här. och jag... Jag är helt amazed. Jag, jag fattar ingenting. Och Det är ju det är precis det jag gör nu och har gjort i 40 avsnitt. Alltså det är helt makalöst. Jag blir så pirrig i magen. Det här kändes så otroligt välbehövligt för mig att, att läsa just idag. För att morgonen började inte speciellt bra och jag känner mig bara tyngd. Måste jag podda idag? Jag orkar inte. Jag har haft flera riktigt tuffa dagar bakom mig eftersom Arbetsförmedlingen inte har skött sin del ordentligt och jag vill inte ens gå in på det. Och jag har sovit nästan två dagar, alltså dygnet runt. Jag har varit uppe och gjort lite små grejer. och så har jag sovit igen. Alltså det har varit så tuffa dagar. Och så tänkte jag, men vad ska jag prata om i podden? För att Jag har inte orkat förbereda mig. Och så tog jag fram mina gamla anteckningar och hittade detta! Kan ni fatta det? Så det var helt otroligt! Och sen... Faktiskt den 6 oktober, alltså bara några dagar innan jag hade skrivit om det här med sången och vad jag ville liksom göra så har jag skrivit så här, jag ska läsa rätt så rakt av så får vi, det kanske låter konstigt men nu kör jag. Jag kunde inte sova. Jag såg mitt, mitt liv, min barndom framför mig. Samtidigt som jag pratade om det. Psykisk misshandel, fysisk misshandel, bruna remmen, mamma springade i trappan i trasiga kläder och blodig. Jag ringer polisen, Samla mina syskon. Dödshot. Önskade mig döden. Kvällen när jag blev frälst. Soffan där jag får en rak höger och mamma kommer emellan. Trycker undan min styrpappa. rakt in i vitrinskåpet. Den gången då min styrpappa slängde mig mot ett element och mamma kom emellan och det skulle hon inte ha gjort. Knivhuggen. Mamma kommer med mat till mig i smyg. Psykiska trakasserier som att pappa skulle ha spytt på min mamma när jag blev till. Örhängena, sminket, kläderna, parfymen. Allt det jag har varit med om i mitt liv. Det har jag skrivit ner 2003 och har gjort allt det. Mina tidigare avsnitt handlar ju om just precis det här. Och Jag kan inte se något annat än att det var meningen. Det här är ju någonting som har funnits i mig tidigare som jag har glömt av. Visst, jag ville ju skriva en bok som inte blev av för att jag har varit så dålig. Så Därför var det lättare att prata. Och, alltså, och förlåt att jag är så tagen idag. Men eh, jag känner en enorm tacksamhet det roliga i allt det här är att jag ville ju bränna upp alla mina dagböcker för inte så länge sen. Det var ju för att jag kände att hela min värld rasade när jag blev sjuk i min utmattning och när jag kände att livet var alldeles för tufft. Då när jag verkligen inte såg någon utväg. Så nu när jag återigen börjar känna mig, få lite mer livsglädje, lite mer distans till det som har varit så har jag ju börjat inse att det jag har varit med om har ju också gett mig material att prata om. Det är ju helt fantastiskt med tanke på att det som egentligen fanns där för flera, flera, flera år sedan ändå har kommit till skott eller det har liksom verkligen blivit min grej. Jag hittade även flera ställen där människor verkligen har pratat rakt in i mitt liv och bara sagt det här att jag kommer att prata mycket om mitt liv och att jag kommer hjälpa människor på olika sätt. Och det är ju väldigt uppmuntrande idag. Det är så upplyftande att det känns verkligen liksom att eh, Gud har inte glömt mig. Om ni förstår vad jag menar. Det var mina planer men de kommer inte ifrån mig själv. För annars hade ju inte det här blivit av. Utan det här har ju fått följa en tidsplan till att det har blivit som det har blivit. Så att, eh, jag är bara så tacksam och ville bara säga det. Så ge inte upp din dröm. Har du skrivit ner dina drömmar eller dina tankar någonstans så gå tillbaka och bläddra och läs igenom. Det är verkligen mitt tips. För att där får du ny kraft, du får liksom nya tankar. Du liksom navigerar tillbaka till ditt ursprung om man säger så. Självklart så kommer ju massa saker att vilja ta din uppmärksamhet. Men försök att fokusera på dig själv och bara liksom låta tankarna flöda och bara skriv ner det som finns inom dig. Svara gärna på frågor som lyder Ja, ungefär så här. Vem är du? Vad tycker du om? Vad brinner du för? Vilka politiska frågor brinner du för? Vilka sociala frågor brinner du för? Vad är det som gör dig upprörd? Och så vidare. När man svarar på de frågorna så gör det oftast att man också ser ett mönster vad det vem du är eller vad du, vad du brinner för eller vad du har för tankar. Och Det är inte ofta man ställer sig de frågorna för att livet är så stressigt. Så mitt tips är verkligen liksom att sätta dig ner och svara på de frågorna. Och så är det faktiskt så här också att bara för att man har drömmar och visioner eller mål i livet så betyder det inte att bara för att du har dem att det ska gå på en natt. Det krävs tid, det krävs hårt arbete för att verkligen komma dit där man ser att man är på väg och att det inte känns lika tufft. Jag önskar ju att vi alla skulle vara så trygga i oss själva att oavsett vad som händer i världen eller oavsett vilka trender som finns ute eller mode eller allt det här, att vi bara får liksom vara starka i att tycka och tro som vi vill. Att vi klär oss som vi vill. Att vi liksom verkligen har det målet framför oss. Att ingenting ska få rubba oss. Men vi blir ju influerade, det är ju en, en sak som är säker. Men fortfarande är det extremt viktigt att vi verkligen stillar oss. Att Jag behöver stilla mig flera gånger i veckan verkligen för att landa i, i den jag är och att inte stressa iväg i mina tankar och all, all, alla möjliga projekt som jag vill göra. Så det här har varit en, alltså ett ypperligt tillfälle för mig att verkligen hitta mig själv och fördjupa mig i det som jag brinner för helt enkelt. Mitt mål är att verkligen uppmuntra dig till att våga tänka som du tänker. Jag vet att det är så många ungdomar särskilt som liksom influeras utav Ja, det finns stora influencers och alla möjliga, som Bianca Ingrosso till exempel. Man identifierar sig med deras stil, med deras kläder, allt det de kanske gör reklam för. Och jag säger inte att det är fel, men jag tycker det är viktigt att man först och främst känner sig själv. Och Jag tror att ungdomar idag är väldigt osäkra på vilka de är. och Det är därför man influeras, man tar till sig allt det som de säger. och, och Man tappar sig själv på vägen. Och Det är verkligen någonting som jag inte vill ska ske med våra tjejer. Jag, jag, nu säger inte jag att Bianca och alla dessa andra, Kadeshi att, att det är någonting som är fel. Men jag tycker att det är viktigt att bejaka och föräldrar som har unga döttrar. Att verkligen liksom hjälpa döttrarna att förstå att världen handlar inte om bara det. Det är föräldrarnas ansvar att bygga styrka i våra barn. Både killar och tjejer men eftersom jag berinner mer för just de här tjejfrågorna och kvinnor och så så säger jag ofta tjej. Men det gäller ju såklart även män och pojkar. Alla blir vi influerade och påverkade på olika sätt utav bilder och sociala medier, och videon och filmer och allt det där. Det finns ett ansvar som man inte ska ta lätt på som förälder och det är det här att hjälp ditt barn att se sig själv som lika viktig och värdefull med egna egenskaper, med eget hjärta, egna intressen. Uppmuntra dem till att göra det de är bra på, inte vad du är bra på eller, eller deras vänner är bra på. Utan vad är det? Försök att se och ge tid till ditt barn och hjälp henne eller honom att hitta deras passion i livet. Du känner ju ditt barn allra bäst. När du ser att ditt barn börjar gå åt ett håll som inte är bra, var beredd då och liksom hjälp att göra upp livet. Föräldrarna finns ju där av en anledning och det är viktigt att vi pratar med våra barn. Det har blivit så lite prat kring köksbordet och kring, kring vardagsrumsbordet för att det finns mobiler och tv och allt möjligt det här. Utan verkligen försök att Gör saker och ting utan mobilen för att lära känna ditt barn och hjälp ditt barn att hitta sin passion i livet. På samma sätt så kan du hjälpa dig själv, att du stillar ditt inre och att du börjar lyssna inåt. Att du börjar tänka tankar själv och inte konstant bara blir influerad. Är det viktigt för dig att må bra i livet? Det är ju en fråga man kan ställa sig. Går du runt och hatar allt det du gör och allt känns bara totalt fel, då är du på fel plats. Då behöver man börja prioritera. Väljer du bra lön framför frid och glädje i ditt liv? Eller vill du må bra och ha kanske lite mindre pengar? Vi har diskuterat de sakerna, jag och min man, flera gånger och det är ju så att pengar är ju viktigt men det ska ju inte vara hela mitt liv. Pengar ska inte styra mitt liv. Vi har bland annat varit med om att vi har varit tvungna att sälja vårt hus för att vår ekonomi rasade när jag slutade att jobba på, på H&M. Jag tyckte det var alldeles för monotont. Jag kände att det var stressigt. Det var bra lön men det var inte rätt plats för mig i den miljön för att jag mådde så dåligt av det. Vi prioriterade att jag skulle vara hemma med Sandra så länge som möjligt när hon var liten. Och Det är ju faktiskt vissa saker som att lämna barn på dagis hela dagarna. Är det verkligen någonting som jag vill och är det verkligen det jag bör göra när barnen är små? Man får ställa sig den frågan. Sen finns det absolut de som inte har möjlighet att stanna hemma med sina barn. Ensamstående, och så vidare och så vidare. Men det bör finnas med i tanken att kanske någon skulle på något sätt kunna hjälpa till om det är vad du vill med ditt liv. Om det är där du vill lägga din prioritering. Eller du bör ju lägga prioriteringar på dina barn. Det, det ser jag ju bara. Men alla har inte de förutsättningarna. Och Vi valde helt enkelt, vi prioriterade att inte ha lika mycket pengar när jag var hemma med Sandra. Så det finns ju olika lösningar man kan göra. Man kan sälja saker, man kan... liksom... Ja, om man verkligen vill någonting och vill må bra i sitt beslut så finns det saker man faktiskt kan göra. Och sen måste man ju faktiskt våga bryta sig loss från gamla mönster och vanor. Till exempel, du har haft, du har haft bra lön och du har satt upp en standard i ditt liv. Du ska ha märkeskläder, du ska ha dittan och dattan och du känner att du inte kan hålla samma standard om du gör det du egentligen vill. Det finns kanske en längtan i ditt hjärta och du vill göra någonting annat men din ekonomi eller din livsstil tillåter inte dig att backa. För mig är inte det att backa. Det är för mig ett offer. Du måste välja bort någonting för att få någonting annat. Som är bättre. Som du kanske rentav mår bra av. Så ta en funderare och fundera verkligen liksom vad är det du vill med ditt liv och vad är ditt liv värt? Prova att jobba med andra jobb. Kanske kan du bara få göra något annat på din arbetsplats där du är. Det behöver inte betyda att du säger upp dig och så är du utan pengar och, och du funderar på hur du ska få mat för dagen. Det är inte det jag menar. Utan under tiden du är på en arbetsplats så kan du söka andra jobb. Du kan prova på olika saker. Du kan fråga din chef, kan jag få göra något annat för att jag känner att det här är inte riktigt okej. Okay? Om man nu har tröttnat på sitt jobb eller att man vantrivs på sitt jobb. Utmana dig själv. Låt dig själv växa som person. Låt verkligen liksom inte det materiella vara det viktigaste utan att ditt mående ska vara prioritet nummer ett. Jag talar precis lika mycket till mig själv så jag säger inte att jag har kommit fram till allt det här att alla mina pusselbitar är på plats. Absolut inte! utan jag... Jag vill ge de här tipsen för att det är sånt som jag har funderat på och våran familj har funderat på mycket. Då när Sandra var liten och men även nu när jag har varit sjukskriven så otroligt länge. Så har vi faktiskt fått prioritera vissa saker, lägga bort vissa saker. Jag har inte riktigt, alltså vi har inte den orken att ha en viss standard på i vårat hem till exempel. Att vi orkar inte renovera som vi vill och, och så vidare för att vi är sjuka. Och Där måste vi också prioritera oss själva. Det spelar ingen roll hur många miljoner eller miljarder jag har på kontot om inte jag klarar av att göra det jag vill göra. Så våga vara dig själv i allt du gör. Testa en dag och våga vara ärlig mot dig själv. Klistra inte på en mask när du sticker ut genom din dörr. Låt ingen annan styra din båt eller ditt liv. Se till att det är du som kör. Och alla andra får sitta i, ba i bagaget, tänkte jag säga. I baksätet. Det är du som kör ditt liv. Det är du som kör din bil. Oj, vad jag babblat på. Det kanske var jättebra att jag satt i soffan. Eller så kanske det inte var bra. Jag vet inte vilket men och Jag hoppas innerligt från mitt hjärta att du bestämmer dig att åtminstone en dag i veckan ta det lugnt, lägg ifrån dig alla distraktioner och bara ge dig själv lite extra tid. Utan musik, utan sådana grejer och bara låta dina tankar flöda och bara liksom bubbla inom dig. Det är ju då när vi lugnar oss ifrån all stress. Det är ju då vi oftast hör vad som finns på insidan också. Eller lägg dig i bastun eller gå ut och gå i skogen. Vad som helst! Men se till att du inte har massa störande moment omkring dig. Det var vad jag ville prata om idag och jag hoppas verkligen att du förstår hur viktig och värdefull du är och att ditt liv betyder något. Det finns en väg för dig, det finns en utväg, det finns alla möjligheter för dig att lyckas, det finns alla möjligheter för dig att nå det du önskar, att nå dina drömmar, nå dina mål. Det är dags att börja gå. Så jag peppar dig, jag står med och jag hejar på dig och jag hoppas verkligen att vi hörs snart igen. Glöm inte att följa mig på Instagram, ninis74. Eller om du vill komma i kontakt med mig så mejlar du mig på info 74nu Så var rädd om dig så hörs vi snart igen. Tack för att du har lyssnat! Puss och kram!